beredd. Det är flyktfirman som kommer. Okej, då hälsar jag välkommen här till tack. Nummer 1500 YouTube. Jag ska inte göra någon lång video, men det kan ändå vara kul att och ha det som ett lite minne när vi tittar sen. Även Kattis kommer med. Så att nu är det exakt ett år sedan vi firade 1000 video. Så kanske om ett år då är det 2000. Det är ju lite svårt att välja, men de stora ställena som New York och Monaco och London och de, då blir det lite enklare. Man stämplar in London Kjell Dikander för att sen då välja vilken man vill titta på. Men oftast när man pratar med folk om de har sett si eller så, så har de inte det, utan ja, ibland får man ge dem lite genvägar. Ska vi höja ja, en skål och hurra för Vicky? Absolut. Hipp hipp hurra! Ja. Hurra! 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 Ja, skål. Skål. Tjo tjo. Ja, tvn går här. Nu är det Göteborg. Kanske ska avsluta med klockan där, så. Den är faktiskt omställd idag. Jag brukar ligga lite efter med det här velandet.